Ja, här vid det världsekonomiska forumet i Davos så har euroländernas kris varit en central fråga. Hur snabbt kommer politikerna i EU och euroländerna att lösa de problem som finns? En fråga, europakten, och om Sverige ska gå med i den, kommenterade finansminister Anders Borg här i Davos. Han välkomnade beskedet från Socialdemokraterna att de nu är beredda att acceptera pakten. Är det Socialdemokraterna som svängt från sitt tidigare rätt bestämda nej, eller är det som Socialdemokraterna säger att det är ni i regeringen som gått Socialdemokraterna och deras krav till mötes? Det har varit väldigt stora förskjutningar av själva pakten. Det har blivit väldigt mycket tydligare att vi inte binds av de legala kraven. Vi har fått starka garantier för att det här inte uppfattas som ett försteg. Vi har fått tydliga skrivningar om rollen från sociala parterna. Så att det har varit väldigt fundamentala förändringar av det här. Så att det kan naturligtvis också ha påverkat deras diskussioner. Vad är den här pakten bra för? Varför ska vi gå med i den? Vi ska inte bli lagligt bundna av den. Vad är vitsen med det? Ja, det hade varit väldigt besvärligt om vi hade tvingats landa i ett läge där 25 eller till och med 26 EU-länder då hade träffats, och så hade Sverige stått utanför. Det verkar ju nu bli så att i praktiken bara är Storbritannien som inte går med, och Sverige ska inte lämna sin stol tom, utan vi ska göra vår röst hörd.